Tjena, det här är järnpökarna. Nu har vi varit ute och sprungit 18 kilometer. Ja, det har vi gjort. Ganska makligt och det var jätteskönt. Ja. 5.15, 5.20. Nästan upp till 6.0. Ja. Ja, det var underbart. Men vi har peppat varandra att köra extra långsamt idag. Det har känts fantastiskt bra. Det var länge sedan jag sprang. Det var 2 veckor sedan jag sprang och du har inte heller sprungit så Nej, mycket. Nej, jag har mest simmat och så har jag kanske haft 3 löppass sen vi körde den här 21 kilometern. Men det känns riktigt bra. Och så var det en tant som cyklade på Martins hund. Vi vet var du bor. Nästa gång så är det vi som springer på dig, bara så du vet det. Ja. Okej, vi skojar lite. Vi måste säga det. Ja. Hur gick det annars då? Vi stötte inte på någon förrymd mopedist eller något annat. Men vi är ju som gunslingers här ute i Sinksundet. Vi måste regulera och ta hand om allt. Vi är lag och ordning här ute. Ja. Nej, men det var det häftigaste. Det är närmsta slagsmål vi har kommit idag. Ja. Men sen var det en jättefin kväll. Alltså, nu var det till och med för varmt att ha löparjackan på sig. Ja. Så nu börjar våren komma. Mm. Så här slutet av maj. Mm. Det känns bra. Det gör jag. Ha en jättefin helg så hörs vi. Ha det bra. Hej.